Lös med hjälp av en ekvation triangelns omkrets är 28 centimeter. Hur långt är sidorna? Så omkretsen, då har vi x, adderad med x, adderad med x, adderad med 4, är lika med 28. Då har vi plus före, så vi behöver inte tänka på parentesen, så har vi 3x, adderad med 4, är lika med 28. Förenklar vi genom att, eller vi gör 4 till 0 genom att subtrahera första led med 4, tredje 0, så har vi 3x är lika med 24. Dividerar vi båda led med 3, så har vi x är lika med 8 centimeter. Så den här är 8, den här är 8 och den här är 12. Så har jag 8, och därmed 8, och därmed 12. Då har jag 16, och därmed 12. Då är det 28 centimeter är omkretsen. Då är det sidorna är 8, 8 och 12 centimeter.